visa webbsida så du bara trycka på knappen och så det är ju praktiskt. Nej, liksom mobiler och det. Och så har jag alla böcker. Niin, sielläkin yritetään. Puu on kasvussa. Kato, iso puu. Kastanja. Just this every time. Они неудобно. Это мою думаю, делать каждый день такие не. Я почему-то не забываю. Второй день на работе. Я сразу Tommikko näin.